4-4 eller 31-32 målställning igen i fotboll ska vara 7,32 meter bred, som jag har 7 breddar, 7,32 och 2,44 meter hög. Petra vill göra ett mindre fotbollsmål med längden 4,5 meter. Hur hög ska Petra då? Så den ska vi läsa. Så om vi gör så här. X dividerar med. Det här, de är likformiga. Likformighet. Som vi ska använda. Så x dividerar med 2,44. Och så den sidan dividerar med. Den sidan är lika med. Bredden eller längden. 32 meter. Det här meter också. Så mitt svar ska vara meter. Ska vi titta. Om vi multiplicerar båda led med 24. 2,44. Båda led. 2,44 som den här meter alltså. Om man pratar om meter. Så den här blir 1. Meter blir 1 där också. Så vi har bara en meter kvar där. Ska vi titta. Kan hitta. Så har vi 2,44. 2,44 multiplicerar med 4,5. Dividerar med 7,32. Det ska vara 1,5 meter hög. 1,5 meter hög.